God morgon! Vet du vad? Morgon! Så jävla gött att stå här på Avenyn! Ska vi göra hela avsnittet så? Då var vi ska äta frukost nummer ett! Handrittanhaj! Vad döna på gubbar! Döna in lite bacon och så vidare va? Jag vill säga så här, innan vi startar dagens video. Så är det så här att vi har ju en podd som heter Mellan himmel och jord. Och just nu så har vi ett studenterbjudande till alla studenter där ute. Och då får ni 50% rabatt. Ja. Halva priset är det. Så är du student och vill lyssna på Mellan himmel och jord, så klicka in på länken i beskrivningen. Ja, du kan väl lyssna på alla poddar som finns på Podmi Premium. Nej, med, bara våra. Om du är student. Bara våra. Ja, premium. Nu, idag ska vi äta en billig versus dyr frukost, lunch och middag. Och nu är vi faktiskt på ett ställe som vi ändå har lite varmt om hjärtat. Här har vi hade en inspelning på pappas pojkar precis här bakom. Och då det här var vårt lunchställe i kanske 2 veckors tid. Här har de en fruktansvärt billig frukost i Göteborg. Ja, verkligen. Vad kostar den? 89 kronor. Och det är ju inte bara frukost, utan det är ju frukostbuffé. Vet du vad? Jag känner mig som en TikTok-intervjuare. Säg dina X. Alltså, vad har du fix då? Vad har du fix? Vad är det för? Rata min style, 0 Drip check. Du, har ni tänkt på det? Fan vad mycket vi ska äta idag. Ja. Jag älskar det. Det är så gott. Mm. Vet du vad jag gjorde i morse? Nej. Trimma näshåret. Vad säger? För att du ska käka så mycket. Jävlar. Exakt. Om vi börjar utbudet. Så här har vi lite kaffe, havredryck, yoghurt om man vill ha det. Du, kolla här. Det här gillar jag. Att de kör Valio, vet du. Valio. Så att magen pallar. Kolla, de har ju sett torkad frukt. Och, alltså det är ändå ett väldigt bra utbud får man säga. Verkligen. De har ett litet sillbord. Lite sill. Ingår. Det är ju väldigt trevligt. Okej, men kolla brödutbudet här. Vi har rostbröd. Här under har vi lite, oj, frallor, kolla vad fina. Fan, jag är lite i chock om jag ska vara helt ärlig. Alltså, det är inte, det är en väldigt fin frukost. Verkligen. Här är vi min köttbord. Ja, jag vet. Limoncello. Åh, det är limoncello de kör. Fan, vad gott. Ett vanligt glass. Kör. Ginger shot. Mm. Bara det. Let's get shit-faced. Vi kan ju presentera våra upplägg nu då. Jag har tagit fil, müsli, ett ägg eller äppeljuice, ginger shot, apelsin, kaviar, väldigt viktigt. Sill, surdegs för alla. Ja. Ost och lite gurka. Ja. Jag kör också äppeljuice, kaffe med mjölk, en rostad macka med ost och gurka, smör också. Sen så körde jag lite vaniljyoghurt med flingor, honung, kanel och socker. Mm. Ja, men ni kör ju väldigt varierad kost och då tänkte jag att då vill jag testa, alltså säg att jag skulle gå ut med Love, då hade han förmodligen tagit det här. Hur kommer det smaka då? Så det är ju då en rostad macka med tella och varm O'boy. Det är det du har. Hade du tagit det om du var här med Love? Nej, tvärtom. Ja, Love hade tagit det. Han hade tagit det. Han måste ju testa hur hade det barnen haft. Där kan man fiska just ta ett dopp. Skål. Nu är det fredag. Okej, testar vi kaffet då. Har man riktigt oflyt kan ju kaffe smaka rävpiss. Stabil kopp. Det här ska vara löskokt det här ägget. Mm, nu ska vi se om det här är. Absolut. Vänta. Du? Mm. Ja, det var bra. Det är faktiskt väldigt. Det var perfekt faktiskt. Det var riktigt bra. Det var bra. Ärligt talat, 89 spänn. Om du går ut på stan liksom, och ska köpa en fralla och en kaffe, ja. Då är det ju typ 89 spänn. Det här kan vi ju faktiskt rekommendera. Verkligen. Det var väldigt gott. Ja, det var faktiskt. Och framförallt otroligt prisvärt. Vad är vi för betyg? Nu sätter vi en skala från 1 till 10 då. Det är det bästa. Om man har priset i liksom beaktningen, men då fan vad skulle... Alltså jag skulle säga att det här är en 7a. Det är bra alltså. Det, ja, men det om finns det... alltid man behöver. Hade det här kostat 300 spänn, då hade du fått en 2a. Men just för att det kostar 89. Så är det, du får ju, alltså om du ska köpa på ICA grejer hem för att äta frukost för 89 spänn, ja. Då får du inte så mycket. Här fanns ju allt, fanns ju yoghurt, så frallor. Men sätter vi betyg utifrån hur billigt det är också? Utifrån priset, ja. Ja. Det måste vi göra. Ja, alltså men priset och vad man får för priset. Jag säger också, då var det en stabil 7 alltså. Ja, tycker jag för allt som vi åt nu var exakt. Gott liksom. Ja, det var, jag sa det off cam, det är som en typ som en skandig frukost, bara det att det saknas scrambled och bacon typ. Skamlig frukost kollade vi, då får du lägga på en hundring. Det kostar 100 exakt typ. Ja, men du får ju det här där också. Så att nej, jag sjua tycker jag är bra. Mm. Jag tycker det är bra. Vet du vad? Mot korsvägen. Nu är vi på ställe nummer 2. Det här är den dyra frukosten.
Och det är ganska klassiskt i Göteborg, det är Upper House. Vad kostar frukost här? 390? 395? Ja, 395. Stod jag om inte det ändrat, men det står på hemsidan. Och det är ju samma upplägg som det var i Stockholm. Det är ju à la carte kan man få in och buffé liksom. Ja. Så det är väldigt mycket. Nu har vi ju det klassiska Göteborgsvärdet också, det är ju magiskt alltså. Åh! Det går fort alltså. Jävlar vad högt! Kolla, det är riktigt bra väder idag. Vem är jag nu? Hallen! Hallen! Nej, inte hoppa, inte hoppa. Okej. Vi sitter till bords. Vi har fått en meny med à la carte som man kan beställa in. Både kalla, varma och så finns det en dessert. Vi ska gå och ta buffé. Vi känner att vi kör en beställning först, va? Ja, det är så här. Du betalar 3,95 och då får du beställa hur många rätter du vill. Mm. Vad har vi? Vi har havregrynsgröt med krusbär och havresmul. Äggröra med gräslök. Rostbiff med rödbeta, pepparrot och senap. Och sen okonomiakin då. Dessert. Färskostglass, rödbeta, hibiskus och honung. Ska vi testa allt eller? Ja, vi tar in allt. Varför ligger de på sten? Det är ju så här jävla hönsnät där också. Så. Ska jag berätta? Ja. För att hålla värmen. Stenen är varm. Har ni sett här, grabbar? Det är ortens ost. Det är gammel knas. Ja, det här. Det är fan fucking gammel knas alltså. Vem är gammel knas? Det är fett knas. Hej, vi måste ta upp det här med gammel knas. Niklas, äggen. Här går vi över. Här har vi kompott. Tre olika. Kaviar på fat. Lite gurka. Vi har sill här också. Det hade vi ju även i masthugget. Stort sortiment med skark. Lite grönsaker. Här står min kollega Jonas. Vad heter jag, sa du? Jonas. Upplägget här är ju galet. Det är liksom fint, musiken och så här, miljön. Men de hade ju typ allt de hade där, ja, eller hur? Absolut. Men sen är det väldigt mycket finare upplägg här och så. Hälsojuice, grön, gul. Vad är den? Orange? Det är grapp. Graup, ja. Kolla, mango och yoghurtsmutti. Jordgubb och yoghurtsmutti. Här har vi alkoholfritt bubbel och apelsinjuice om man vill göra en mimosa. Det kan man vara sugen på ibland. Det finns chokladbollar, det finns bonkaka, hallongrotter, kanelbulle och lite allt möjligt. Är det morotskaka eller? Och det ser det ut som, ja. Ja, det är morotskaka. Ja, det är alltså, njut nu grabbar. Ja. Njut. Du, man vet aldrig när det blir så här gott igen. Oj. Ja, äggröra, laktosfri får ju du. Havregrynsgröt. Det är inget märkvärdigt där egentligen. Det är en overnight oat som vi brassar på sen med mer havremjölk. Till den idag kör vi krusbär och ett havresmul. Rostbiff bakar den själv på 66 över natten. Pepparrotskräm, saltbakade betor uppmända i en rödbetsglaze med brynt smör. Lite råsyrade betor och sen inlagd senap. Och sen har vi okonomiyaki, en japansk kolpannkaka. Och där har vi också lökmarmelad, picklad lök och bacon i glaze. Den här blir man ju mest nyfiken på faktiskt. Ja. Jag kör en första. Ja, gör det. Här. Mm. Oj. Var den bra? Oj, ja, men den här var jättegod. Herrejävlar. Mm. Eller hur? Sälta, sötma. Det är det. Och herrejävlar vad god jag. Alltså, vad grejen är med det här? Det är 3,95. Det är jättemycket pengar. Men i och med att ha à la carte-menyn. Jag har känt så när jag varit här innan att jag hellre lägger en sån här peng än att gå på en middag som kostar mycket pengar. Mm. Och så sitter man länge på frukosten och äter. Vet ni vad som händer om man lägger en oxfilé i vatten? Nej. Det är rostbiff. Ja, ja, det rostar, ja. Ja. Fattar du? I vatten. Men oxfilén är inte metall. Jättegott. Ska ha lite salt på den, va? Ja, eller hur? Stämmer. Hade man haft sån här gröt varje morgon, då hade man blivit klar, kan jag säga. Det här var jävligt gott. Jag är ingen grötkille alltså. Hade jag varit här och första gången testat in, jag hade tagit 5 sådana tror jag. De var absolut goda. Okonomiyaki. Okonomiyaki. Mm. Hur var teet då? Kaffet? Jag har inte fått mitt kaffe, va? Det är där i kannan. Nej, det var ingen kaffe där. Va? Nej. Jo, det måste det vara. Okej. Okay. Innan jag gjorde exakt likadant. Det var vitt. Det var därför du sa okej. Okay. Ja, du sa okej, okay, nu skulle du visa. Och så var det igen. Jag tycker det kom ju vitt. Nej, men titta. Du, den var inte dum, du. Tack så jättemycket. Jaha, vad har vi här då? Nej, men det här är då en färskostglass. Mm. Med lite rödbeta där under. Hibiskus och honung som är glaserad. Du kan sätta här nu. Nej, men dra åt fanders. Den vaniljglassen. Färskostglass, ja. Grabbar, vad ger vi det här för betyg baserat på pris och hela upplägget?
Man får inte glömma att det är nästan 400 kronor för en frukost. Det är, ja, det är otroligt mycket pengar. Men samtidigt så är det, upplevelsen är ju... Alltså det är väldigt romantiskt här. Mm. Alltså det är god mat, det är utsikt och så här. Om man kollar på maten och allt så är det ju... Alltså jag tycker ju det här är en stabil 7,5-8 eller där någonstans. Liksom. Vet du vad? Och då tänker jag också att då kan man köra det här istället för att gå ut och äta en middag tillsammans. Ja, exakt. Ja. Då är det absolut värt 395 kronor. Ja, det tycker jag också. Alltså, istället för att gå ut en lördag kväll och käka en middag liksom. Ja. Då är det verkligen värt. Jag säger 8 här. Jag funderar på bara, vad skulle det kunna vara? Ja, det är ju om priset varit lägre då. Ja, om det var 10. Ja, det är sant. Ja, precis. Ja, jag säger också 8. Nu ska vi till en gammal guldklimp till oss. Där vi faktiskt brukar käka lunch nästan varje dag. Ja, den billiga lunchen är det dags för. Mm. Skål. Nu är vi på måltiden. Det här är vårt stammisställe. Vårt kontor är alltså 200 meter upp där. Och vi har sagt att det är så jävla tur att den här restaurangen finns, för annars hade vi käkat hamburgare 5 dagar i veckan istället för 3 dagar i veckan. Ja. Vi är i Högsbo i industriområdet vid vårt kontor. Ja. Här kör de kött, fisk. Mm. Det finns köttbullar varje dag. Ja. Onsdagar, raggmunk och fläsk. Tisdagar menar jag. Mm. Ja. Ärtsoppa, pannkakor, är det torsdagar? Så här ser man, när man kommer ner hit, det finns även på hemsidan och då brukar vi kolla. Men annars så går vi ner lite och studsar vi ner och så ser vi så här, här har de citronbakad kaviarfilé med brynt smör, ja, kapris eller entrecote. Det har de ju på fredagar, då är det lyx. Ja. Tjena. Hallå. 3 fiskar ska vi ha idag. 3 fiskar, Daniel. Du får inte bara din måltid, alltså tallriken, utan du får ju också en salladsbuffé. Ta en tallrik. Vi har morötter, tomater, ja, grönsaker. Här, lite pastasallad, lite bönor, oliver, pizzasallad, ananas, queso, majs, melon. Du blir mätt, det är gott, det är trevligt. Det är inte rich liksom, som alla andra influencers går på i Stockholm. Vi går till måltiden i Högsbo. Här har vi kaffe. Och det brukar stå kakor här, men idag gör det inte det. För idag så är det ju, då ingår det ju paj med vanilj. Så ska vi ta kik på den. Vad har vi för paj? Daniel, äpplepaj är det idag. Äpplepaj. Det är inte dumt du. Vad säger du om första tuggan? Fisken är jättefin. Det är jättegott. Ja, den är faktiskt väldigt bra. Mm. Alltså jag fan funderar på, för jag vill inte bara sätta dessa 8, men det här är fan, det här är bra alltså. 120 spänn för det här. Det är ingenting. Alltså tänk att du ska köpa en kolja för det potatis och laga till hemma. Mm. 120 spänn. Det är ju nice att det är ett sånt ställe där man får lite mer för det. Alltså det är desserter, det är lite överraskningar, ja, ibland. Liksom. Pannkakor, salladsbuffé, kaffe och kaka ingår alltid. Det är ju nice, och då är 120 spänn inte så mycket. Men jag tror vi kanske är 30 spänn ifrån det faktiskt billigast. Vi hade ändå bestämt oss för att vi vill visa upp vår kärlek till det här stället. Och vi tycker och det är bra. 110 spänn är inte mycket pengar. 120. Om man inte tar med. Jag tycker det här är riktigt, riktigt bra. Ja. Alltså just att det är tryggt här. Man känner sig trygg. Man vet vad man får. Farsan låt. Med erfarenhet av, liksom, om vi tar hela alltihop här på det här stället, så är det ju väldigt varierad mat. Ja, så här då. Jag vet inte vad jag hade velat byta ut emot. Det här är det perfekta här, ja, tycker jag. Vet du vad? Jag slänger till med 9. Ja, jag tror också det. För en billig lunch. Ja. För vad det är, för 120 spänn då, så är det här... Jag kan inte tänka mig att du ska kunna få bättre. Du ska ändå liksom gå runt med personal. Men... så låter. Jag ger den 8 av 10, men det är på grund av det jävla ljudet som håller på här nu. Vet ni vad? Nu ska vi till Sjömagasinet och käka den dyra lunchen. Sådär, då är vi på Sjömagasinet. Ja, det här är faktiskt nästan... Det är skämmigt är det, att man inte har varit här innan. Ja. Jag bor tvärs över gatan här, eller tvärs över vattnet. Du promenerar här varje dag. Gatan? Vad fan snackar du? Tvärs över vattnet alltså. Tvärs över vattnet, ja. På andra sidan vattnet bor jag. Ja. Jag och Frida tog beslutet förra året att fira nyårsafton själva. Då var vi här. Då var ni här, ja. Vad tyckte ni då? Ja, men det var bra. Nej, du var inte så nöjd. De hade nog en tuff kväll, tror jag. Ja, det, fisken det var, lite, är, fisken det var lite torr. Det är bra, för jag och Kalle har inte ätit där, så vi blir på noll. Du är ändå lite minuskonto nu då, så de behöver ju bygga upp för att du ska få vara... Exakt. Kolla mitt finger. Följ det. Där, ja. Det visste jag inte. Vad i helvete? Inte jag heller. Tjusig, jag såg det nu. Fan, vad kul! Åh, herregud. Den här bjöd ju Kalle oss på 230, eller vad sa han, centiliter. Ja. Så typ 500 spänn för en tvåa då. Det här har ju ingenting med maten att göra, men nej, vi kände, fan finns den och ni har testat, då måste jag testa. Alltså. Är den bättre än den här Sierra, där man kräks på i skumpan? Nej, den med hatten är sjuk. Nej. Alltså. Men det är ju också det, är så här, det är det bästa du kan få tag i, liksom, den med röda hatten.
helvete vad small till. Vi kör ju den dyra lunchen nu. Och vi vill ha den dyraste fiskerätten jag har här på Sjömagasinet. Då har jag någonting som heter Sjötungavälefska för 995 kronor. 995. 995. Yes. Det är kanon. Även något vitt som skulle passa till detta. Absolut. Fixar jag för det. Där kan man fiska ljus och ta ett upp. Skål. I klass. Gammel morfar, vi saknar dig. Hoppas du har det bra där uppe. Saknar dig. Kolla. Oj. Men du, det var lite jävla hummerklod här då. Tusen tack. Sjötungavälefska. En liten hummersås till och så blir köttpotatis. Smaklig måltid. Tack så mycket. Nej, men nu testar jag fisken och moset. Tog du fisken och moset nu? Oj, oj. Det var gott. Ja. Ja, det får vi verkligen hoppas, va? Att det är gott. Fisken, det finns ju inte ett enda fel på den. Den är ju helt perfekt tillagad. Fan, sorry Vedoms, men det här fisken var bättre alltså. Deras grej med såsen, champagnesåsen, grädden. Såsen var jävligt god på Vedoms. Ja, man drack ju den liksom. Ja, men det är ju nice. Ja, alltså, ja, men precis. Man älskar ju sås. Ja. Jag hade velat ha mer sås. Ja, det var det jag sa. Ja, ganska mycket mer. Det var det jag gillade med Vedholms. Mm. Såsen, man älskar ju sås. Men det är ju också det de är kända för, deras sås. Man kunde ju fått lite på sidan här och helt ja, lite. Ja, ja. Fisken är otrolig. Men också så här, kolla en vit fisk, det är ju klart det är skillnad. Något annat är ju att ljuga. Men det är ju liksom inte kanske 880% skillnad. Ja, men det var som vi sa innan. Lite mer sås, så jag frågade, kan man få mer sås? Och han kommer direkt nu. Min egna slutsats då, jag skulle inte betala 9,95 för det här, men jag är mer en köttgubbe också, så jag har svårt att se värdet i en, liksom en fiskrätt för 1000 spänn. Men det var jättegott. Nu har jag väntat 10 minuter på såsen. Ja. Det är inte bra. Vi ska checka nu med en gång. Ja, en timme ungefär. Då är det bekräftat, jag fick inte min sås. Nej. Det var ju synd. Alltså det är inte så att det är fullknöket. Det är ju mänskligt att glömma, det kan man göra. Då kan man ju påminna, men nu kände jag, nu frågar jag maten, jag orkar inte. Alltså jag går och hämtar den direkt så vi kan bak och så kommer ut för något annat. Fisken var, om man jämför med Vedholms, jag tyckte den var skitbra. Och det var samma med hummern. Jag hade velat ha lite mer sås. På, kände jag, för såsen var väldigt god. Mm. Det är jättegott. Mm. Ja. Ja. Men det är gott. Ja, det är jävligt gott. Det är väldigt gott. Det är väldigt gott. Han kopplar inte. Vi betalar och går. Det är jävligt gott. Då känner jag blir mitt betyg. Jag ger en, baserat på prislapp alltihop, så ger jag en 4 av 10. Ja, jag är med på en 4. Jag tycker att stället är jättefint. Fisken var skitgod, men det är inte värt de pengarna. Testa tequilan och han var jättetrevlig mot oss där, men jag glömt lite grejer och nej, jag inte de pengarna för fisk. Det vet jag. Men nej, lite högre än 4 får den med i alla fall. Jag tycker ändå den får en okej, en 5. Hade man satt den här fisken, den här hummen med Vedholmssås och komponerat det. Då är vi i hamn. Hade du fått sås när du bad om det så hade väl det säkert också dratt upp betyget lite kanske. Förlåt, men där blev jag faktiskt lite besviken. Och det är superrimligt. Det är inte konstigt. Men vet ni vad? Nog om detta. Är vi redo att dra vidare? Ja. För nu är det dags för den billigaste jävla middagen i hela Göteborg. Just nu är vi på The Old Beefeater Inn. Och det här ligger alltså i Linné. Jag kan säga så här, det är fullsatt här ikväll. Hela jävla puben är helt... Ja, det är knökat. Och det är... Folk är lite brusade, inklusive mig själv, Jonas Karl. Här har de en ryggbiff för 149 kronor och då är det alla tillbehör till. Så jag tänker vi beställer det här och en öl och förhoppningsvis är det riktigt, riktigt bra. Jag vill ha 3 ryggbiffar och 3 bärs. Okej, grabbar. Varsin öl. Har ni här? Vad betalar vi för maten och ölen? Ölen var 69 spänn. Styck? Styck, ja. Så. Och maten kostade? 149 för en ryggbiff med bia och pommes och allt. Det är bra. Ja. Så här nu, jag vill bara säga. Jag tror vi är inne på vår 5:e öl kanske. En flaska vitt och tequila. Ja. Vi får hoppas att vi fattar någonting av smaken från köttet. Så vi kan säga så här, med maten och en öl. Vi räknar inte med ölen egentligen. Ska vi räkna med öl eller inte på den dyra middagen?
ska vi vara helt ärliga, vi har varit och spelat dart. Vi hade 5 timmar till spillo. Vi har spelat dart och jag är lite brusade. Vet du vad jag gillar med det här stället? Alla är glada. Du vet, man går fram och betalar. Folk snackar. Ja, alla är dyngraka. Men folk snackar och... Du ska gå till London, England. Då är det så här. Men det här är underbart. Men vi har inte, du snackar ju maten. Du har inte ätit här. Oj, jävlar. Får jag fråga, är det många som har beställt här idag? Is it ordered this today? Since I started, maybe 2 or 3, but we'll be quite quiet up until now. Since you started? When did you start? 3. Oh yeah, today. But we sell these. Vi har ryggbiff, vi har potatis, vi har bia, vi har lite sallad. Salladen, ja, kanske lite trött. Men okej, nu har jag smakat ett pommes frites. Utan bia, 2 av 5. Med bia. Vad är stekytan? Ja, det är sant. Vänta, jag frågar. Frågade de dig vilken stekgrad du skulle ha på köttet? Nej, det gjorde de inte. Oj, det är ju ett varningstecken. Nej, jag drar. Är ni med nu? Nej, den är jättefin ju. Skojar du? Den är bra. Den är perfekt ju. Nej, inte helt perfekt. Jo, det där gillar jag. Lite för mycket. Det där gillar jag. Nu har vi druckit lite. Bajs! För det här är jättegott. Det är ryggbiff och pommes och bia. Inga fel. Men är det ryggbiff? Ja. Ja, men det är ryggbiff. Ja. Jag tycker det var jättegott. Jag tycker att prismässigt och smakmässigt så... nu har jag smakat på din och på din. 149 kronor. Du kan inte få en ryggbiff som är så här billig i hela Göteborg. Det har vi redan kollat. Så tycker jag att det är en 5/6 av 10 kanske. Ja. För mig spelar det ingen roll att det är ryggbiff. Det är ju smaken som gäller. För mig smakar det här som fläskkött. Liksom. Alltså ganska torrt. Och... Ja. Jag var inte... Favoriten var bra, men hade jag betalat 149 för det här, då hade jag blivit missnöjd. Så det får en 3. Faktiskt. Oj. Ja, men det får jag ändå säga, för det är, min bit var inte bra alltså. Jag är helt annorlunda. Jag var ju supernöjd med min. Jag tyckte det var jättegott. 149 spänn, jag säger 7 av 10. Mitt kött var jättegott. Bia var smakrik och bra pommes. Billigt. Ja, det var bra. Vi ska vidare. Det är det dyraste ikväll. Ja. Vi ska till Meat och käka Wagyu. Nu är det är semifinal Frankrike-Sverige handboll. Sverige har slått Frankrike! Oj, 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 oj! Fan att vi får uppleva det här på en... Sverige har slått Frankrike. Engelsk sportpub. Ja, det är så jävla härligt. Nu, Sverige vann över Frankrike. Nu ska vi vidare till... Det är det sista som händer. Det är frikast. Va? Är det frikast? Ja, det är 26-27. Alltså, Frankrike kan sätta den här. Ja, men då får de fan med att göra alltså. Kolla. Lova er. Kolla nu. Sätter han denna så är han helt sjuk. Fattar han kommer hylla då. Ja, eller hur? Ja, men tänk. Frankrike har frikast. Alla svenska händer upp i luften. Täck. Täck. Det är 60 prick alltså. Oj! Han sätter den! Han sätter den! Och han... Dra åt helvete! Han sätter den! Det är dags för sista måltiden. Vi är utanför Meat i Göteborg. Vi är på en paradgata ovanför Avenyn. Och det här ska vara det bästa köttet i hela Göteborg. Du, är du Jesus eller? Ja. Sista måltiden. Ja. Jag vill inte vara så, men jag säger glad to meet you. Här äter vi wagyu. Och vi vet inte riktigt vad det kostar, men vi vet att det är någonstans runt 1000 spänn. Vi går in nu. Ja, vi har ju bord för fan för 2 minuter sedan. Kom nu. Wingardium Leviosa! Niklas, jag måste bara filma det. Som vi sa innan... vi har förtärt alkohol. Ja, men det behöver inte förklara, de fattar det. De fattar det, de ser ju det på oss. Ja, men det är jättekul att ni förtydligar det nu. Det här är tomahawk-wagyun. Här har vi wagyu-oxfilén. Här har vi den japanska från Kagoshima. Och så ryggbiff. Ja. Och här är ju... Och då får ni så att det räcker till alla 6 liter. Ja, den här är man ju inte... Den här vill man hugga in på. Ja, och vilken jävla kappa på den. Ja, och då sa han alltså ungefär 1500 per person för en à la carte-meny. Och vi betalar ju 149 där borta. Så att det men, är, ja, men 149 och här är 1490 ungefär. Ja. Så det är ju 10 gånger priset här då. Ja, 1500 per person. Ja. Satan. Så jävla nice att rektorer äter gratis här innan. Det är sjukt. Om du är riktigt krispig nu. Nu är det Adrian som sitter bak på. Då kan det bli så att vi sparkar Niklas på måndag. Och om så, du är riktigt vass. Om du är riktigt vass. Och då blir det du som får se upp dig på ditt andra jobb. Då får du gå från rektor till Karlovall.
Jag jobbar som fan här. Han är bara, han säger man är bara en rimjobb, så då jobbar man mycket så. Rimjobb. Nej. Jag ville fråga hur vi gör med drycken, för vi har en väldigt exklusiv öl. Det låter bra. Ja, sex sådana. Det är en trappistöl som bryggs av munkar i Belgien. Och, nej, men du skämtar. Vad kostar en öl? Det är 400 kronor. Va? För en öl. Hur många har vi? 4 stycken utav 3 olika sorter. Vi delar då. Ja, ta de 4. Varför de är så exklusiva är ju för att man måste åka ner till klostret, boka tid och då får man en öl per person, så det är väldigt svårt att få tag. Du åker ner till klostret och får med dig en öl? Precis. Hur vi har fått tag i de här kan inte jag berätta. Ni får ju avgöra själva, men folk säger ju att det anses vara en av de bästa ölen i hela världen. Och så förrätt. Hoppar vi förrätt idag? Ja, bara på köttet bara. Vi rakar köttet. Ja. Perfekt. Men då kör vi igång då. Trappis Vestuletsen blond. Ja. Det är alltså den finaste ölen vi alla har druckit någon gång, kan vi ändå säga. Skål. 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 Det var lite IPA i den, va? IPA, ja. Ja, det var det. Verkligen. Det var god. Verkligen. Ja, det var ingen fel på den. Det var ingen fel på den, va? Det är jättekul att testa, men jag betalar aldrig 400 spänn för en lager. Aldrig i livet. Åh, herre. Går det bra? Ska vi? Ja. Varför ställer du den där borta? Du, benet får Niklas. Oj. Oj, oj, oj. Och nu ska jag bara komma ut med alla era tillbehör. Dö. Åh, satan, Niklas. Gud, vad gott. Är det parmesan på det, ja? Parmesan och peppar är det faktiskt. Åh, herregud, vad trevligt. Stuvad kol. Är det pepparsås? Jag tar den här nu. Är du med? Det där är... Den du tar nu, det är fettet från den japanska vagin. Svip. Ja, men jag ställer det vid vegan då. Nu är vi visserligen 6 personer här som ska äta. Ja. Och vi delar på allt detta. Pommesen, såsen, sallad, kött och fan hans moster. Och bärsen då inräknad. Ja. Den här menyn, om man säger så, för oss alla 6. Vad ligger prislappen på ungefär? Det börjar ju närma sig runt 2000 kronor per person nu. Så jag tror vi ligger runt snåret där. Runt 11-12 tusen kronor för hela alltet. Ja, men det är jag som ska betala, så jag vill bara veta hur jag ska skicka till revisorn och så. Vanlig vagy? Ja, det är vanlig japansk vagy. Ja, just det. Ja. A5 från Kagoshima. Här har vi från Australien ryggbiff från Westholm i Australien. Och samma kossor där, oxfilén från Westholm. Ja, Och sen där borta? En tomahawk från Westholm också, australiensisk vagy. Det här ser faktiskt helt otroligt ut. Yes. Ja, nu får vi se hur vi fördelar upp det här då. Ja, det är bara att hugga i. Vi är fortfarande hungriga, sen vill jag ha lite mer. Det är bara att säga till, så ordnar vi det. Grymt. Tack så jättemycket. Det här ska vi upp. Det här får vi äta upp nu. Skämtar du eller? Det kanske jag orkar inte. Är du på vagin eller? Jag testar potatisgratängen nu. Ja. Den var bra eller? Den var så god, va? Den här potatisgratängen, skojar eller? Ja. Åh, herregud, det är en munk som har kommit hela vägen från potatis, alltså Alingsås. Vi testar en köttdel i taget och så ser vi vad vi tycker. Ska vi göra så här att vi testar en köttbit var och ser varje person i sitt betyg? Tomahawken är den där jag inte smakat än, den tar jag. Får du testa alla? Stämmer bra. Du har ju tagit alltihop. Vad är det här? Han bara, ska vi spela in när vi testar köttet? Det ser ju i helvete gott. Nej, det är så fan det är gott. Vi har betalat 12 000 för skiten. Lukas, ta tomahawken. Åh, här är du tomahawken. Helvete. Du, ge hit en tomahawk. Så gott kan det inte vara. Lukas, jag ger dig. Är du med? Nu kommer den. Tomahawken var bättre. Åh, helvete. Dra och bada i Nittorps älven. För helvete. Den här är bättre än Beef Eaters. Och vill ni veta en grej? Du vill säga att den är bättre än AG. När vi var, det hade vi inte med riktigt i förra klippet, men jag var inte lika förtjust i AG som ni var. Det här var mycket bättre. Här får du kött, mer, du får jag. Mer här. Ja. Mer kött, ja. Alltså, ja men på AG betalar du en summa så fick du en köttbit. Ja. Här får du för fan hela kötthimmelriket för en billigare pengar. Ja, herregud. Utmanar Sampe Vetbo i en NoFap November här. Då är han körd. Det löser han inte. Inte en chans. Nej, det gör han inte. Nu ska vi se här, har vi fått notan? Då ska vi se vad den landar på. Ja. Vad tror ni? Kom, du är med oss. Nej, jag känner mig väldigt utanför nu, Paddy. Okej, ni får gissa. Vad landar notan på? Nu är det ju 6 personer, va? Ja. Jag gissar på... 13,5. Oj, ja, jättebra gissat. Svårt. 12 och 7. 10 och 6. Jaha. Det var ett kap ju. Ändå ett kap, ja. Det är ju ett kap.
Om man kollar på att vi betalar 8 på lunchen. Och det här var så jävla mycket bättre. Jävla mycket mer värt det. Jag, vet du vad? Sätter du det här till lunchen så skulle jag säga att det här är en 10. Men om jag tar bort från lunchen, för det ska vi inte jämföra med. Vi ska jämföra det här med sportbaren. London sportbaren där. Då skulle jag säga att det här är, för de pengarna med det här köttet, ja men då får det här en 7. Jag säger en 8,5 här. Så det är bra. Jag är supernöjd alltså. Ja. Men, sen så jag synar det med det. Det är liksom klart som fan att det var gott. Alltså, men du får ju sätta det i parentes pengar. Supernöjd. Ska jag ge ett 100% ärligt betyg? Ja, ja. Baserat på vad vi har käkat innan på kanalen. Ni var väldigt exalterade över AG. Och det var jättegott. Köttet här är mycket bättre tycker jag. För mig i köttväg är det 10 av 10. Såserna var fantastiska. Tillbehören, alltså jag hade kunnat tänka mig något annat än pommes kanske. Någon lite mer potatisväg. Potatisgratäng ju. Fick vi? Ja, men jag åt upp allt. Fick vi det? Du smakade på den. Jag tryckte i mig allting. Checkar du upp den? Ja, skitsamma. Jag ger i köttväg 10 av 10. Bättre kött än så här. Alltså kolla här. Vet du vad? Här är min goodie bag. Det här är till Stella. Det är tomahawkbenet. Den ska du köpa röven. Nu kommer jag. Vet du vad? Stort tack för att ni har kollat på detta avsnittet. Glöm inte studentrabatten. Mm.